inte har synts så mycket i Idolforumet än. Men jag känner väl att det är dags att det får ta lite mer plats. Vilket kliv framåt. Alltså jag är helt chockad. Mm. Ja, en väldigt nyfiken sångerska som gärna utmanar och bakom scenen jobbar enligt utveckla för att utvecklas principen. Jag hoppas jag har miljontals saker till innan jag blir en gammal gästtant med läppstift på tänderna. Och ikväll blir det Hope There's Someone med Anthony and the Johnsons. När man hör den med honom så vill man bara krama honom och säga att det är okej. Den är så otroligt vacker och betyder väldigt mycket för mig. Den har varit med mig hur länge som helst, känns det som. Lycka till i kampen mot dig själv, Linnea. Hope there's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll set my heart free. Nice to hold when I'm tired. There's a ghost on the horizon when I go to bed. And how will I fall asleep? Stämningsfullt.